Då har vi stött på en ny representant från Fredag Maskiner på demoområdet. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Andreas Stormyrbakken. Ja. Vad arbetar du med? Jag jobbar med rammer, hydrauliska hamre och lite grann på IT på Fredag Maskiner. Och Fredag har agenturen på rammer i Norge? Ja, Fredag har agenturen på rammer i Norge och kun i Norge. I Sverige så är det Göteborg Hammarservice som vi har god kontakt med. Ja. Har ni någon maskin som går på demoområdet här eller? Här har vi en 50-tons Volvo som vi har en 5011E som är och kör nu, som har någon stark klar för oss. Ja. Vad gör de med den här nu? Nu har vi ju piggat över lite av sprängsalva som vi har gjort i för ett par veckor sedan. Och nu är det ju demo där de visar lite grann stora hammer i drift. Tycker jag vi går och tittar på. Det kan vi göra. Ja. Tack så mycket. Ja, Andreas, nu har vi sett den här gigantiska hammaren i drift. Vad är det för modell? Detta här är en rammer 5011 för en 50-tons grave plus minus. Och den funkar ju fint på en Volvo här som ni ser på Grimsrud. Mm. Ja. Och är det några nyheter på den här modellen eller är det något som funnits länge? Sån som rammer har ju alltid varit gode. Och rammer har utvecklat något och det som är nytt på din nu är ju dubbla smörkanaler. Hela vägen. På denna modellen här så har du automatisk smöring med fettpatroner till att koppla på. Eller så kan du alternativt ha smöring på gravaren tillfört till hammaren. Fördelen med det här nu är att du kan byta hammer från graver till graver, så som de har hållit på nu i några dagar här på området. Ja, det var bra. I tillägg på insidan så har du nya typ sidebolter. För cirka 5 år sedan så kom det en ny typ sidebolter som förhindrar slitage på sidebolter och spräcker sidebolter. Får du upprepa det en gång till då? På den nya modellen här så har de också den nya förbättrade sidebolter som har kallat Vidat. Och de har löst lite vibrationsproblem. Ja, kanon. Tack så mycket. Ja, så en ting. Ja. På de sista hammarna nu från 2019 så är det också GPS-modul med serviceoversikt och brukeroversikt. Kan du enklare se hur du har brukt hammaren och vad du behöver förbättra och hur mycket du har brukt den. Ja, men det låter som en bra grej. Har ni också tillgång till det, den datan? Ja, den har vi tillgång till datan hela tiden och kunderna har också tillgång till den datan hela tiden. Det nya från 2 dagar sedan är att det är nu öppna API:er så nu kan också andra programmer ha möjlighet att komma sig in och få data ut som driftstimer och sånt. Det kan vara viktigt för stora anläggsoperatörer. Tack så jättemycket. Det var hyggligt.